Gratulerar. Tack så mycket. Var det här en straffspark utan målvakt? Nej, det var lite. Jag tyckte det var några hästar som var bra emot, men hästen var bra också. Vad fick du för information om Malmqvist? Nej, det var lite blandat fick jag där. Och... Blandat? Ja, men jag fick värma själv och känna hur den var så, men han gav bra information. Hur tyckte du loppet löste sig? Ja, det var ju perfekt när jag såg att Robert ville släppa direkt, så ja, det var rätt mycket utan dramatik. Det var det. Är du överkvalificerad för breddlopp, tycker du själv? Nej, jag har mycket att lära, så det är bra för mig att jag kan få chansen att köra sådana här lopp om jag ska kunna bli bättre, för man behöver mer rutin och det får man här. Vad är det man utvecklar undan för undan som kusk? Nej, men det är allting, liksom allt, både innan starten går och nej, men det är liksom lite allting, positioner och ja, man utvecklar liksom allt, så man behöver mer och mer rutin för att kunna slåss mot de bästa. Travsommaren har börjat, är det någonting du ser fram emot lite extra med? Ja, jag gillar hela den här, alla stora lopp är väldigt häftiga att se på, så jag hoppas att jag får en väldigt rolig sommar. Grattis! Tack så mycket! Segrefflerar nummer 5 Myr, tränare Thomas Malmqvist, körd av Kevin Oskarsson, ägd av Leif och Annika Svensson. Spelsiffror då från lopp 6, segern till 5 Yr, Kevin Oskarsson före 10 med Så Michel, Sören Boel och 11 Sputnik, Bo Falsig, ordningsföljd 5, 10 och 11, vinnare.